Vi går vidare i programmet här nu och nu har vi Voppi på scen och ordförande Sven Hattenhoyer. Välkommen. Tack. Kör igång Sven. Tack så mycket. Kommer jag tillbaka sen. Hej Allan. Jag ser hälften av er ungefär, resten är bara ljus här, men det får ni leva med. Sven Hattenhoyer heter jag från Voppi. Vi är ett fintechbolag utan presentation just nu, men jag tror att den kanske kommer snart här. Där. Tack så mycket. Vi jobbar med embedded finance. Det hade vi uppe på fintechdagarna i Stockholm i maj. Det var bara ett företag som pratade om embedded finance där och det var Google. Ingen av de svenska aktörerna kände till begreppet. Ett företag eller ett varumärke som inkluderar finansiella tjänster, bankkonton, krediter eller annat i sitt kunderbjudande, gärna i sitt eget namn. Och det är vad vi gör. Vi levererar embedded finance-tjänster. Så vi gör det möjligt för alla företag att erbjuda sina kunder färdiga finansiella tjänster att använda direkt. Det kan vara digitala plånböcker, betalningar, kort, krediter och liknande. De här tjänsterna är ofta inbäddade i kundens egen plattform under kundens eget varumärke. Kunderna till oss får ett verktyg för att öka sin kundlojalitet, sin lönsamhet och också sin konkurrenskraft förstås. Utan att för den skulle behöva anställa folk, utan att behöva kunna någonting om compliance och de krav som idag ställs på finansiella tjänster. Man ganska snabb väg igång. Det här gör kunderna för att öka sin kundlojalitet, för att lösa ett problem åt sina kunder som de inte löser idag. Vi har en molnbaserad plattform. Den säljs som white label, det vill säga en app som man klär i kundens färg och form. Den kan levereras som ett API-paket där man integrerar vår plattform under skalet till sin egen app som redan är utvecklad. Vi har något som heter multi-tenant-plattform som vi upplever är hyfsat unikt. Det innebär att vi kan leverera i en och samma installation samma lösning till ett antal olika kunder. Så vi kan leverera vår plattform både till Telia och Telenor och deras användare kan prata med varandra och skicka pengar till varandra utan att de vet om egentligen att vi ligger bakom. Vi jobbar varken med Telenor eller Telia, det var exempel ska jag säga. Vi har en SaaS-modell. Det innebär att våra intäkter så småningom växer relativt snabbt utan att kostnaden för den skull hänger med. Vi har helt enkelt en trevlig tillväxtresa framför oss där. Och vi levererar något som heter B2B2C. Vi säljer till våra kunder som sedan levererar till sina kunder. Och vi tar ansvar även för våra kunders kunder hela vägen. När det gäller regulatoriska frågor, men även när det gäller marknadsföring till deras kunder. Embedded finance är en marknad som bedöms som väldigt stor. 7,2 biljoner dollar 2030. Det är 7 200 miljarder dollar. Jämfört med ungefär marknadsvärdet. Det står 2026 längst till vänster. Marknadsvärdet av utmanarbanker år 2020 var 400 miljarder dollar. Man räknar med att de största bankerna och försäkringsbolagen i världen var värda 3,6 biljoner dollar, 3 600 miljarder dollar 2020. Som jämförelse bara till att förstå vilka tal vi pratar om så är det här en gigantisk marknad. Den räcker till för oss och alla våra konkurrenter. Vi satsar på digitala tillväxtföretag. Det kan vara elbolag som försöker etablera sig digitalt. Det kan vara olika studentlösningar eller sociala medieplattformar. Vi jobbar med etablerade varumärken, främst i Europa. Till exempel telekombolag som vill utöka sitt erbjudande. Och i Asien, främst Indien, Bangladesh, liknande länder så har vi nu också börjat jobba med neobanker och finansiella tjänstebolag. Vår marknad är internet, den är inte Sverige. Den är överallt. Vi räknar med att nå
70 miljoner användare om 5-6 år. Vi tror att det är möjligt genom våra kunder. Vi har inte musklerna till det, men våra kunder har dem. Vi tror att vi med hjälp av våra kunder kan skapa en ny standard för realtidsbetalningar som sträcker sig globalt, där man lätt kan skicka pengar från A till B oavsett land. Vi vill kunna främja global finansiell inkludering i de länder där många idag saknar bankkonton. Och vi tror att vi på sikt kommer kunna erbjuda en kostnadsfri transaktionsmodell. Avgifter på transaktioner är på väg bort, de kommer konkurreras ut. Vi vill leda den utvecklingen och inte ligga efter. Och gör vi det här rätt så blir vi category captain inom embedded finance. Vi ska betraktas som störst eller en av de största, oavsett om vi är det eller inte. Så vad är det då vi säljer? Jo, vi har kommit på att det räcker inte att bara ta fram ett betalkort och en digital plånbok, för det har man redan, det har ganska många. Vi behöver göra någonting mer. Och då har vi i alla våra kundfall så tittar vi på vilket problem kunden försöker lösa åt sina kunder. Och när vi förstår det problemet och kan skapa en lösning på problemet där vi kan leverera lösningen till ett värde som är högre än kostnaden för slutkunden, då har vi någonting att jobba på. Varje sån lösning växer i regel ganska fort i volym och blir då ett produktområde. Och det här tar vi då fram i samarbete med våra kunder. Varje produktområde har i regel en väldigt, väldigt stor potential i antal användare. Fyra produktområden har vuxit fram så här långt. Kärnan är alltid en plånbok och ett kort som vi säljer as a service, det vill säga med månadsbetalning. Vi har också en låneprodukt där vi hjälper våra företag att låna ut pengar till sina kunder. Vi har en remit home där vi hjälper utländska medborgare att skicka pengar till sitt hemland. Medborgare bosatta i Europa just nu, men det kommer ändras över tid. Och vi har en teknisk plattform vi säljer eller hyr ut som plattform as a service till andra mjukvaruleverantörer som behöver bygga embedded finance-lösningar. Lägger vi ihop det här så har vi som exempel på Wallet och Card as a Service ett bolag idag som hjälper studenter att etablera sig utomlands. De hjälper studenterna att hantera allt vad det gäller etablering i samarbete med universiteten där man studerar. Vad som saknas i lösningen är ett lokalt bankkonto och ett lokalt kort. Det kommer vi tillhandahålla tillsammans med dem. I deras namn som en white label. Med Remit Home så jobbar vi idag med flera aktörer i Indien som behöver en europeisk portal, ska man kalla det för, under sitt eget varumärke där deras kunder kan skicka hem pengar till Indien, Bangladesh, Nepal och Filippinerna idag. Och den här portalen gör att man kan skicka hem pengar betydligt snabbare än innan. Vi kallar det för instant. Det innebär att när jag sätter in pengarna på portalen så är de tillgängliga i mitt hemland några minuter eller sekunder efteråt. Till en lägre kostnad än idag och med väldigt hög pålitlighet. Så det här är någonting som vi kommer starta upp nu i december. Det är först ut faktiskt hos oss, och det har vi stora förväntningar på. Ursäkta mig en sekund. Jag är inte riktigt okej i halsen, jag ber om ursäkt. Lending as a service, europeisk mobiloperatör som vi nu har jobbat med sedan i april i år, med att arbeta med en credit scoring modell där vi på förhand gör kreditutvärderingar av deras abonnenter och sedan ger möjlighet för teleoperatören att erbjuda sina abonnenter ett lån genom en knapptryckning egentligen upp till 500 euro just nu. Och det här sker ju våran app helt och hållet, eller i vår plattform helt och hållet. Platform as a service är ett verktyg där vi tillsammans med en neobank i Indien skapar en plattform för andra utvecklare i Indien att bygga lösningar åt sina kunder. Här har vi ett antal väldigt, väldigt attraktiva exempel. Den här plattformen ger oss ganska lite pengar per användare, men den ger väldigt snabbt mycket, mycket stora tal i användare. Mycket stora tal. Alltså Indien är ett stort land med över 1 miljard invånare, och här ser vi möjligheter till att få 10, 20, 30 miljoner abonnenter på sikt. Vi är ett mjukvaruföretag.
Det innebär att vi samarbetar med banker och andra aktörer när det gäller de regulatoriska frågorna. För varje ny kund som kommer in som får ett bankkonto så måste man göra en KYC. Man måste bli godkänd som kund, man måste kontrollera identiteten, göra en PEP och en AML-check på dem så att de är klara och följer det regelverk som gäller i respektive land. I Europa har vi då två bankpartners och i Indien som sagt en till då som vi jobbar med. Och för varje region eller marknad vi går in i så tecknar vi nya avtal med samarbetspartners som hjälper oss med det här väldigt viktiga då, regulatoriska. Ja. Viktigt med den här bilden är att vi är inte 20 längre. Däremot har vi ofta jobbat i 20 år i företaget, eller inte i vårt företag utan i liknande företag och i den här branschen. Våra medarbetare har stor erfarenhet av vad vi håller på med. Vi har gjort våra misstag innan. Vi har rätt högt tempo i det vi gör. Vi tror att det är till nytta för oss. Sten Erik som är längst till höger i bild har byggt upp Telenor Financial Services i Pakistan. Han har i princip gjort en neobank i Pakistan som jobbar med microlending och är nu med sitt kontaktnät väldigt behjälplig för oss att göra samma sak i nya länder. Styrelsen är väldigt entreprenörsinriktad med tre glada entreprenörer och en tekniker. Viktigt att ha så att vi på styrelsenivå inte gör bort oss helt och vet vad vi pratar om fortfarande. På sikt, i slutet av 2023 så kommer vi på löpande basis ligga på ungefär 75% bruttomarginal. När vi börjar nu vid årsskiftet så kommer det vara betydligt lägre, kanske hälften, därför att vi har rätt höga startkostnader i början. Våran ARPU, våran genomsnittliga intäkt per användare och år, ligger på ungefär 200 kronor just nu. Vi räknar med att den ökar till 360, kanske lite mer än så över tid, 2-3 år från nu. Och våra kunder säger till oss normalt att de tror att 30-35% av deras användare kommer att börja använda våra tjänster. Vi tror att det är 15%, så vi räknar med ett lägre tal där. Vi försöker vara realistiska i våra bedömningar när det gäller intäkt per användare, konverteringsgrader och liknande. Och när vi är det så får vi multiplicera de här siffrorna med ett förväntat tillväxttal på användaren. Och då landar vi i vad vi strax ska se, ganska radikala tal i tillväxt. Vi jobbar med B2B2C, det är det längst till höger. Med och genom andra företag indirekt till slutkunden. B2B som är banking as a service är ju egentligen en digital bank om man vill till företag som avser att driva bankverksamhet, och det är inte våra kunder utan det är en annan typ av leverans. Och en neobank idag är ett typiskt exempel på B2C som levererar direkt till slutkund, bygger eget varumärke. Vi kommer aldrig synas på marknaden. Våra kunder kommer inte veta, eller våra kunders användare kommer inte veta att Voppy finns, utan de handlar av sitt favoritvarumärke hela tiden. Vi är helt säkra på att vi under nästa år kommer att råka ut för ett antal aktörer som gör det vi gör. Det här går väldigt fort och marknaden förändras. Så det betyder att vi också har bråttom. Vi jobbar med time to volume som strategi. I syfte att etablera den här category captain-positionen där vi upplevs som kategoriledare inom embedded finance. För att kunna göra det så behöver vi växa fort. Time to market eller time to volume är viktigt. Och det kräver i sin tur att vi är välfinansierade för att kunna betala för tillväxten. I väntan på att vi har egna pengar att växa med. Så hur ser det då ut på försäljningssidan? Jo, vi har ganska bra inflöde av prospects både från vårt kontaktnät och från nätet. På vilken tidpunkt som helst egentligen så har vi ungefär 50 aktiva leads. Vi tar bort ett antal och vi kvalificerar några stycken vidare till offerter. Ungefär hälften går till offerter. Vi har 6 avtal signade idag, ytterligare 4 som ligger i MOU och väntar på ett riktigt avtal. Och varje kund tar 3-4 månader att starta upp i ett integrationsarbete efter att vi har skrivit avtal. Så det är rätt långa processer som är rätt intensiva i arbete för oss. Därför prioriterar vi de här olika också.
Möjligheterna här, jo, om alla i vår pipeline skulle handla av oss, om 15% av deras användare skulle konvertera, då skulle vi nå vårt mål på 70 miljoner användare. Så stora företag har vi i pipelinen. Jag tror inte det här kommer hända, men det är ett exempel eller en exemplifiering av vår användarbas. Vad som hindrar oss i finansieringsbrist just nu på kort sikt. Där pilen slutar börjar pengarna komma in någonstans i slutfasen. Så Remit Home, som jag sa, är först ut, men digitala tillväxtbolag ligger ett bolag där. Vi har en neobank vi jobbar med nu och vi har den här mobiloperatören med utlåning kreditprodukterna som ska igång under Q2. Och de här fyra kunderna ger den här nedre blåa tillväxten ungefär 900 000 användare i slutet av detta år, ungefär 3,9, knappt 4 miljoner i slutet av nästa år. Når vi det är en prognos, når vi det så räknar vi med att gå från 1,4 miljoner i år till, vi har i princip inga intäkter i år, vi är en startup. Nästa år ungefär 120 miljoner i intäkter och en blygsam vinst, men ändå vinst. Där vi räknar med att gå positiva i kassaflöde och ebita på månadsbasis i slutet av 2023, november skulle jag gissa. 4 miljoner användare 2024 skulle här ge 900 miljoner i omsättning och en häpnadsväckande vinst på nästan 500 miljoner kronor. Där är vi på en nästan 50% ebita-marginal. Det går väldigt fort tack vare den affärsmodell vi har. Förlänger man det här uppåt så växer antalet snabbt igen. Det är prognoser. Det enda jag vet om prognoser är att de aldrig inträffar. Men det ger en indikation på potentialen i verksamheten som vi tror väldigt mycket på. Vi jobbar med förändring. Både hur man producerar finansiella tjänster och hur man konsumerar dem. Och vi ger våra kunder ett verktyg att använda den här förändringen för att konkurrera på en ny nivå. Vi planerar för tillväxt. Hela vår plattform som vi har byggt på de senaste 5 åren är byggd för väldigt, väldigt stora volymer. Vi ska kunna ta in flera miljoner kunder åt gången, och det kan vi också, för att starta upp en volymtillväxt väldigt snabbt. Och vi främjar inkludering. Det här är viktigt. När vi jobbar i Indien nu så jobbar vi med indiska butiker som köper varor för kontanter som de har lånat av grannar och vänner och betalar till transportbilen som kommer på morgonen. Så de tar de varor de har råd med för tillfället. Om de istället hade haft ett bankkonto och möjlighet till en kredit så hade de kunnat fått en helt annan omsättning. Inkludering. Väldigt viktigt. Då tänker vi oss att världen kan vara så här fin. På engelska lät jag det vara då istället för översättare. Att tänk om vi hade en värld där det finansiella systemet var öppet och ihopkopplat, transparent, där alla hade tillgång till grundläggande tjänster och kunde göra transaktioner utan friktioner, omedelbart och utan avgifter. Ja, det skulle öka deras finansiella frihet en hel del. Vi genomför just nu en emission, det är därför jag är här. Vi tar in pengar för att slutföra vår finansiering av vår tillväxt, finansiering av vår uppstart, för att komma igång och börja leverera intäkter. Som alla andra bolag så har vi drabbats värderingsmässigt av 2022. Så de som går in nu gör ett väsentligt lägre värdering än de som gick in i januari. Vi upplever att det här är ett intressant case och vi tror att det finns en väldigt stor uppsida. Vi räknar med en emission, eller förlåt, en notering av en IPO under 2024. När vi har lönsamhet, hälsosam tillväxt och ett bra investeringsklimat. Fram till dess så är ni välkomna till invest.voppy.com för att läsa mer om oss. Tack så mycket. Ta gärna frågor om någon har. Det var ingen som hade. Tack och hej. Nej, jag skojar. Förlåt. Tack så mycket, Sven, för detta. Och som vanligt, smsa in frågor. Ja, gärna. Smsa gärna in dem om ni har det till Sven. 2024 alltså blir det börsnotering, har ni tänkt? Ja, det har vi tänkt. Mm.
Men, jag vet inte hur framtiden ser ut. Nej, men hur mycket kapital är ni bedömer då? Att vi behövs liksom för att kunna driva företaget till den nivån? Nu tar vi in 25 miljoner. Vi kommer ta in ytterligare lika mycket under våren i en privat runda från större investerare. Och det är det kapital vi tror vi behöver med marginal för att klara av att gå till plus så att vi genererar vinst. Nice. Så det vi tar in 2024 är så mycket vi kan för att generera snabb tillväxt. Mm. Jag vet inte hur marknaden ser ut då, men vi ser framför oss 250-300 miljoner kronor. För då ska vi skapa de här 70 miljoner användarna med en väldig fart. Och då behöver vi en helt annan organisation än vad vi är just nu. Just det. Och värderingen nu i den... 150 miljoner kronor. 150 miljoner. Mm. Jag tänkte lite grann... Ni som har startat företaget, vad är din bakgrund till exempel? Ja, jag är IT-person egentligen. Jag har jobbat med programvaror hela mitt liv. Jag är egentligen inte utbildad civilingenjör eller någonting annat. Utan jag är ekonom med stor käft från Stockholm, ska jag säga. Och huvudkontoret, er verksamhet är i Stockholm? Ja, det är det. Sen har vi ett utvecklingsföretag i Norge och vi har kontor i Pakistan också där vi har säljare som hjälper oss att sälja. Men de flesta hos oss är tekniker, dock inte jag, ska jag säga. Nej, jag förstår. Jag tänker lite grann, det lät som att ni hade en hel del i en pipeline här då, i olika intressanta projekt. Mm. Vad möter du för liksom hinder till att nå i mål med de här? Pengar. För att just nu så balanserar vi resurser efter plånbok. Mm. Å ena sidan så att vi håller ner resurserna för att ha så lång uthållighet som möjligt. Å andra sidan så behöver vi resurser för att generera tillväxt så fort som möjligt. Så att ju mer bensin vi har att hälla i tanken, desto snabbare kan vi köra egentligen. Mm. Och därför har vi väldigt många konsulter. Vi har förhållandevis få anställda. Vi har över hälften av manskapet vi räknar är konsulter som ger oss en flexibilitet. Vi kan både öka och minska den resursen efter behov. Då. Just det. Så att där ser du inte någon risk, eller man säger. Det kan låta alltid väldigt enkelt när man ska skala upp en verksamhet, men det finns ju massor. Det är jättesvårt. Det är ju jättemånga faktorer som ska passa in där. Mm. Men då tänker ni att ni har en modell där ni jobbar mycket med konsulter även framgent då, eller? Vi har valt den modellen av historiska skäl, men just nu så passar den oss väldigt bra för vi kan öka på ganska snabbt. Vi kommer nu att ta in 5 man till temporärt i Indien här under första kvartalet 2023 för att kunna leverera då till en indisk kund till exempel. Mm. Och det är en snabb insats som vi kan göra. Jag tänkte under din presentation att det är ju liksom flera pusselbitar i det här. Man måste kunna erbjuda det till era potentiella kunder eller för att nå hela kakan. Nej. Eller missförstod jag dig? Nej, vi behöver inte erbjuda hela kakan utan nästan alla våra kunder får en wallet i botten. Det är grundläggande för att vi ska kunna leverera. Men hur den används sen beror ju helt på vad kunderna har för situation med sina kunder. Och där är vår problemförståelse helt avgörande. För att det finns gott om företag och vi vill inte vara ett av dem som trycker ut teknik utan att fundera på vem som ska använda och hur. Nej. Det blir aldrig bra. Nej. Så att vi behöver en konkret problemställning hos kunden som vi ser går att lösa med till en rimlig prisbild som deras användare accepterar. Men man behöver absolut inte alla delar, utan det bygger vi med varje kund. Ja, okay. Vad ser du för konkurrens där? Ser du att man försöker göra det här in-house själv med hjälp av leverantörer? Eller finns det liknande företag som er? Det finns liknande företag som vi, men det är så här långt ingen eller väldigt få som levererar business to consumer, alltså tar ansvar för slutkunden hela vägen. Mm. För det ställer väldigt stora regulatoriska krav. Ja. Och heller ingen som vi vet som har den här multi-tenancy-plattformen som gör att man kan stacka upp flera kunder parallellt i samma installation, vilket vi klarar av. Så vi har tekniska fördelar, men i slutändan handlar det om att förstå kunden och göra ett bra jobb tillsammans med dem. Tekniken är möjligen ett försprång under en kort tid. Jag tänkte på det du nämnde nu med det regulatoriska miljön är ju, det spelar ingen roll om du driver ett fondbolag eller en bank, det är en väldigt liksom allt mer krävande faktor. Hur ser ni på det? Vad är det väldigt, för det kräver en hel del tillstånd antar jag. Kommer det ligga hos er eller ligger det hos slutkunden eller liksom? Varje
plånbok som vi öppnar kopplas till ett IBAN-konto som är ett internationellt bankkonto. I det här, när vi gör Europa kopplas det till ett europeiskt IBAN-konto. Det görs av våran bankpartner. Mm. Och de är ju en bank. De är ju reglerade och har alla rutiner på plats för att göra den onboarding som behövs av kunder. De gör också tillsammans med oss löpande kontroller av transaktioner för att undvika bedrägerier, men merparten ligger på banken. Ja, just det. På sikt, om några år, så kommer vi behöva göra det här själva, därför att det blir på sikt ganska dyrt att ha för många partners inblandade. Men de närmaste 3 åren framåt så skulle jag säga att det här passar oss bra som modell. Mm. Men kommer ni bli liksom någon hybrid av en bank och fintech då på lång sikt, tänker du? Helst se att vi bara är ett mjukvarubolag, för det är mycket enklare att vara det. Mm. Men vi kommer att behöva ta ett större regulatoriskt ansvar på sikt, det tror jag. Mm. Mm. Jag kan inte säga exakt när, men det kommer att hända. Vad finns det för andra ägare i bolaget? Utöver mig? Mm. Jag äger inte så mycket längre, tyvärr. Nej, men grundarfamiljen som är en norsk familj äger 25% av bolaget fortfarande. Front Ventures som är noterat på NGM har investerat tidigt i bolaget och äger 13-14% idag. Och är också den så här långt enda ägaren som agerat professionellt som ägare, som har försvarat sin position i varje emission som vi har gjort, vilket är bra. Mm. Sen finns det på den 10-topplistan ett antal även där norska aktörer som har varit med tidigare men idag inte längre är verksamma i bolaget eller med i styrelsen heller. Mm. Och sen har vi ägaren till vår huvudleverantör, ett företag i Kanada som har hjälpt oss att skriva vår back-office-plattform under åren, som har jobbat med oss nu i 5 år. Mm. Och han är nog 7:a på ägarlistan nu, tror jag, och det är bra. Mm. För han är väldigt viktig för oss. Mm. Så det är... Ja, men det är ganska fragmenterat ändå, men fast med några lite större aktörer. Vad ligger burn rate på Wopi? Just nu ligger vi på ungefär 2 miljoner per år. Vi kommer att halka ner. Vi pratar om bas burn rate eller core burn rate, för att den kommer att halka ner på 1-5 ungefär efter årsskiftet. Mm. Vi reducerar kostnadsmassan ganska kraftigt just nu. Sen kommer vi behöva temporära insatser som de här 5 utvecklarna jag pratade om i kanske 2 månader, kanske 3. Ja, de ökar burn rate, men det är inte våran basplatta, utan det är engångsinsatser som vi behöver göra. Så troligen kommer vi, om man inkluderar dem, ändå ligga på 2 miljoner här per år eller per månad under nästa år. Ja, just det. Men då tar ni ändå in ganska mycket pengar, men det kan gå till... Ja, alltså pengarna går nu för att öka på resurser för att kunna leverera, antingen anställda eller konsulter. De går också för att parera den förväntade tillväxt vi har. För när kunderna kommer igång i antal användare, vi behöver vi bygga på support fort som attan. Just det. Och vi behöver bygga på mer leveranser, vi bygger på mer utveckling när kundkraven ökar. Och sen behöver vi reserver. Mm. Det kan ju gå åt pipan. Mm. Och då är det bra att ha en reserv. Det tar vi också in pengar för. Ja, just det. Nej, men stort tack för detta, Sven. Vi ska gå vidare. Tack så mycket. Tiden har löpt ut. Det går fort när man har kul. Ja. Tack så mycket, alla. Ja. Tack. Hej. Tack.